Jag heter Lola Lamotte och jag tävlar i Mello 2023 med min låt Inga sorger, som är skriven av mig och Jonas Dander. Min låt handlar om att stärka sig själv, peppa sig själv eller andra i sin omgivning om man vill det. Den sjunger jag på svenska eller skånska. Nej, jag hoppas att andra blir stärkta av den också. Jag är superpepp för att få lov att vara med i Mello 2023. Jag har ju varit med tidigare med The Mamas och då vann vi. Sen hände lite grejer på vägen och så fick vi inte åka iväg, så det känns roligt att få lov att göra det här igen. Och sen är jag ju lite extra stolt eftersom jag har varit med och skrivit låten. Okej, en utmaning. Om ni röstar fram mig i finalen så kommer jag ta mitt första kallbad och äta surströmming samtidigt. Så kör!